En guide för alla. Ja, om det där går det. Lite informativt så här. Hej, årskurs 3-are. Minns du din första tid på den där gården? Jag heter Johanna Sandroth och jag går andra året på media estet. Och jag heter Julia. Vad gör de? Vad minns du på din första dag på ekonomi? Det minns jag inte jag. Frågan är, kände du av delaktighet, lagande och glädje? Som dansrojde. Nu har det gått en. Hur var första dagen? Det var inte det var bra, det var dåligt. Ja, en sak är säker och det är ju att... Jag vet inte. Nej Johanna, inte Della Gött. Bra!